Alsindorv. Vad är det du gör, Lotta? Cyklar! Du är alldeles makalös häftig i de här filmerna. Du går runt och är som en liten arbiga hela tiden. Ja. Var du sån? Huvudtaget? Nej. Eller var det bara ett spel? Du var en liten gullig femårig flicka. Ja, det är mitt minne i alla fall. Alltså, jag har aldrig känt att jag gått runt och varit en arg unge. Du är väldigt kaxig i hela filmen, eller hur? Nej, jag tror inte jag var så där. Nej, hon tappar tålamodet, va? Det tycker jag också. Jag gillar det, va? Jag skulle vilja ha den gåvan lite mer själv. Hon tappar tålamodet och då sket hon i filmen. Det var inte mer med det. Det är som vilken storstjärna som helst, jag menar i Amerika eller var som helst. De går ut i sin husbil, nu hade inte hon någon sån, men de gick ut, sätter sig där och så får producenter komma och tjata så du kan väl filma lite till. No, I think I can do this movie anymore because you are... Du är så lite, men så hon sket i det. Alltså hon följde sin lust, vad jag tycker det skulle vi människor lära oss att göra mycket, mycket mer. Jag har aldrig sett någon unge vara så proffsig som hon var. Och så liten? Ja, hon var enorm. Och Johanna Hald som regisserade, hon var också väldigt duktig med dem. Hon visste precis hur hon skulle ta dem. Och de fick ju leka mellan tagningarna. Och så när det blev tagning så ropade han, nu är det klart. Och Grete på plats, allvarlig och koncentrerad. En omedelbar koncentration. Och sen var hon Lotta. Tur att jag har dig, Bamsen. Otroligt. Och med tanke på att hon är så liten. Ja. Så där. Inte klokt. Hon sa till sin mamma. Mamma frågade så här. Men tycker du att det är jobbigt nu då, Grete? Tycker du inte att det är långa dagar? Nej, det är som att vara på dagis ungefär. Fast lite längre kanske. Tycker jag är gulligt. Hej Lotta! Kommer du ihåg hur du fick rollen? Hur gick det till? Var det så här audition? Var det många av er? Nej, det var det faktiskt inte. För det var Valle Bergendahl som ringde upp mig och frågade om jag hade lust. Och det är klart att jag kände ju till böckerna. Jag tyckte det var jätteroligt. Så jag blev hemskt glad. De säger att jag ser så snäll ut. Så då blev det. Även på teater så är det snälla, rara tanter och... Och jag kände väl lite släktskap med henne, det måste jag erkänna. Tack, tack. Jaha. Nästa. Ja, nej, men hej Mia. Hej Sandberg. Var hon i lilla Lotta då? Hon är hemma. Hon fick inte gå ut idag. Hon är förkyld. Oj. Jag är inte alls hemma. Det var min syster som ville söka till Lotta. Så kom vi ner där och det var uttagning. Och så gick hon in och så kom hon ut och så frågade mamma, söker ni någon Mia också? Och då sa hon att nej det gör vi inte och så stängde hon dörren. Sen kom hon ut igen och så frågade hon, varför undrar ni det förresten? Och då så sa mamma, ja nu har jag en tjej här som ville söka. Så fick jag också komma in. Fyra. Men, vad ska du ha då? Jag tänkte smaka. Har du ingen näsduk du? Jo, det har jag visst det. Men den lånar jag inte ut till dem som jag inte känner. Vi hade ju en uttagning i Stockholm då. Vi hade annonserat ut att vi sökte flickor. Och inte bara flickor, vi hade behövt bli pojkar också för syskonen. Och då kom, vi hade det på en biograf i Stockholm. Och det kom 3000 barn som sökte. Och jag hade turen att få Grete. Ja, alltså jag har sett den här filmen, vi har det hemma, vi har fått det där. Och jag verkligen, alltså jag fattar inte vad de såg i mig då. Jag var liksom så här liten och så kom jag in så här skitskraj ser jag ut i den där biografen. Du bor i Södertälje och du är 5 år, precis. Det ser du fyllde i mars, ja. Men jag fick i alla fall intervjua henne och hon visade sig på en gång att hon var en jättestor personlighet. Alltså. Och jag sa då till Johanna Hall att vi har Lotta här, hon finns på min kassett, sa jag. Och sen blev det så att det behövdes inte så mycket genomgång utan hon fanns där nästan från början. Det var 3-4 flickor man gick in närmare på och testade med nya provfilmningar men Grete var oslagbar. Det gör jag.
Även när det... Man måste komma ihåg att kissa innan man går in. Det ska man göra, ja, för att det är hopplöst alltså. Och sen när man går in ska man tvätta händerna. Ja. Mm. Ja. Och det gör ni varje... Och så läser de. Det gör de också, ja. Ja, men vill du leka Lotta då? Så sa mamma liksom till mig för att jag skulle förstå på något. Jag bara, ja, jag vill leka Lotta så här. Och sen var det liksom så här, ja, nej, för annars får ju någon annan tjej rollen. Och nej, det vill jag ju inte. Så, ja, jag vill ju leka Lotta. Men jag kommer ihåg att jag tyckte det var konstigt första inspelningsdagarna för att vi tog om. Och när man leker tar man inte om. Liksom. Man gör inte samma sak igen. Och det tog några dagar när jag förstod att ja, skulle jag leka Lotta så fick jag ta om. Men det var väl det som var nervöst när vi letade efter Lotta, för hon skulle ju vara så liten också. Det är därför så provfilmar vi väldigt många omgångar för att se hur folk höll ut så att säga. För att, sen är det också ett problem att det är jättemånga som kommer för att deras föräldrar vill. Åh, en Astrid Lindgren-film och min dotter är så underbar. Så det är väldigt mycket sånt. Det kom till så dels att vi då skulle få göra Lotta på Bråkmakargatan på film och för tv. Och samtidigt var det så att Astrid Lindgrens värld i Småland skulle byggas ut med både det ena och det andra med byggnader från Astrid Lindgrens böcker eller filmer. Och när jag var där första gången så var det jättefränt. Det var som en cowboystad. Det var liksom sand, brunt. Där så när de höll på att bygga. Och så var det ett rött hus, ett gult hus och ett grönt hus. Och liksom så här lite tufft. Jag tänkte, wow, det här kan bli skithäftigt. Det var ju öppet på Astrid Lindgrens värld. Så det kom ju och gick folk så under inspelningen. Och plötsligt så kom Karlsson på taket flygande så här, jiho! Över taken. Så att man var tvungen att vänta. För jaha, nu ska Karlsson flyga, då får vi vänta på det. Så det, på så sätt så var det lite konstigt. Och ibland så stod det folk då och tittade på när man spelade in. Vilket ju inte är så där jättevanligt, eller i alla fall inte var då. Jag tror jag har fått napp. Ja, jag sa vi skulle få napp. En fulfisk. Tanten! Var inte så arg, Lotta. Bamsen torkar snart. Såna som dig skulle man inte ha med sig när man metar. Han kanske tyckte att det var spännande att bada. Gjorde han inte alls. Han avskyr att bada. Det ser du väl. Fick du träffat Astrid Lindgren själv? Mm. Jag träffade henne. Ja, jag träffade henne 3 gånger i alla fall. Någon gång var vi hemma hos henne i hennes barndomshem. Ja, åt jordgubbar, kommer jag ihåg. Och så visade hon runt oss där. Och så visade hon hur de hade lekt inte nudda golv. Ja, det var hon och hennes syskon då. Så hon försökte visa, hon hängde i dörren och så hoppade hon lite på den här bäddsoffan och berättade hur de hade lekt där. Det var jätteroligt. Sen åt vi glass och jordgubbar. Och men det är lite fantastiskt. Vad ja, det var riktigt, ja, det var verkligen häftigt. Ja, jag tycker hon är fantastisk. Ja. Hon är ju så rapp i tungan, eller vad? Ja. Och så lite grann vass ibland, så hon gjorde det så roligt. Hennes humor stämde ju så bra med det där. Och varm och god och glad. Så jag tycker att det var en mycket, mycket angenäm bekantskap. Ja, så fick vi böcker som hon, Lotta böcker, jag tror vi fick andra böcker också som hon hade skrivit. Och signerat det. Så fick jag en bok och jag bara, men den här har jag redan, så jag. De bara, men det är hennes autograf i, så här. Jag bara, men jag har redan den här. Men hon låter ju sina figurer göra allt det där som man inte fick. Jag tror att det är, man kan identifiera sig med, alltså leva ett låtsasliv genom sagorna.
du som är Lottas mamma, det måste ju vara märkt för livet nästan, eller hur? Jo, det, och det går på något sätt i vågor. Alltså, plötsligt så är det jättemycket ungar som stannar upp och tittar och så. Så märker jag att de viskar eller de letar i sitt inre eller frågar någon. Och ibland så kommer de fram och frågar vad Lotta är. Och i början så var jag dum nog att säga att ja, men det var ju bara på film och det var bara på låtsas och sådär. Vilket gjorde dem urbesvikna. Det gör inte jag längre, utan nu säger jag att Lotta är hos tant Berg. Det var någon barnklass som åkte i tunnelbanan när jag åkte där. Och så var det då en liten en som tittade på mig, väldigt studerade mig väldigt noga. Ja, så sa hon, du ser ut som tant Berg men du har fel hår och glasögon. Så. Det kommer ju liksom människor i alla åldrar va? Och liksom och kallar den för Lottas pappa va. Jag menar, det kommer fortfarande små dagisbarn och stannar upp och liksom kollar på en och liksom man är Lottas pappa för dem, så det är man ju liksom för evig tid, åtminstone till de gör en ny version av det. Men det känns okej. Jag tycker det är jätteroligt därför att det finns någonting hos barn. Alltså, jag har alltid haft väldigt lätt att kommunicera med barn. Jag har alltid haft väldigt lätt att liksom tror jag förstå mig på barn och jag framförallt alltid haft. Alltså, jag tycker oerhört mycket om barn. Jag har inte liksom mina barn och andras ungar alla upplevt. Jag tycker det är kul att prata med barn. Alltså, därför är det inga som helst bekymmer för mig när barn stannar med eller vill prata med mig eller fråga om Lotta, var hon bor och hur hon mår. Och... Här får du Lotta. Var du nära på födelsedagen? Är det sant? Är det min? Är det min på riktigt? Ja. Titta. Bra, du kan ju. Nej men titta, ungen kan ju faktiskt cykla. Det har jag ju sagt hela tiden. Vi fick ju våra manus, kom jag ihåg. Men det var ingen som läste dem och vi. Utan det var ju nästan, det kan vi tänka efteråt liksom, att det inte var någon som var på oss mer för det. För vi bodde ju lite själv, vi hade barnflickor och sådär, men det var ingen som sa att nu ska ni läsa manus. Utan det var lite sådär, vi läste på morgonen när vi sminkade oss. Hur funkar det då? Och så där. Ja, det funkar inte så bra, så det var många omtagningar. Det var. Jag tycker Linn är oerhört bra. Linn var lite så där, hon tyckte det ibland var lite jobbigt. Alltså de hade det kanske lite jobbigt. Alla hade det väl lite jobbigt i den meningen att man kunde ju inte ägna sig särskilt mycket åt någon annan. Där var det ju lite så att Greta har ju också otroligt mycket att säga, väldigt mycket dialog och så att det blev ju med så att man tog här, liksom ägna sin tid åt henne. Alltså min Johannas relation, den var mer så här stora syster, lilla syster relation. Alltså hon kunde behandla mig, hon behandlade mig väldigt som en jämlik på något sätt. Det jag verkligen kommer ihåg från inspelningen, om det är något jag kommer ihåg, det är gödselstacken. Alltså, det värsta jag varit med om. Det var inte kul. Jag fick stå där barfota i kobajset och brandkåren stod där sprutade med såna här vattenslangar. Och det var iskallt vatten, det var verkligen iskallt. Alltså, det var fruktansvärt. Och det, fick vi göra flera omtagningar. Jag stod ju där och grät på riktigt liksom. Och jag kommer ihåg, jag ropade till Hanna, jag hatar dig!